Nu är vi alltså här på Tokyo och de gör en ren rutincheck om mina saker. Oj, video? Okej. Nej, okej. Checka. De tycker jag ser skum ut här. Det här händer av vanligt turister då. Nu går de igenom min packning här. Vi får se vad som händer. Du går through my bag here. Yeah, check. Of course, I get your permission. I'm in Shibuya. It's a routine check. I look in spray, they think. No problem. You find anything interesting there? Okay, thank you. Yeah, it's good. And they ask me every time if they can check. Super glue. Det är intressant som ser ut här på rött. De är intresserade av alltihopa. Allting är de intresserade av. Nu är de på min stevia här. De har lite konstiga pulver i min väska. Det är salt här, tycker alla om att kolla på. Har du med dig? Stevia. Sweet. Black sugar. Sweet. Routine check? Why like this? Thank you. Why like this? Arigato. Why like this? I'm gonna go with the office. Okay, I need to check up what's happening here. So we look, go to the station and see why they do like this for me. Hello? Can some of you talk English? English? You talk English? English? Yeah. No. English? English? Nada. No English? No. No English? No English. No English. Ah. Okay. Ja, tyvärr kan ingen prata engelska så att vi får gå härifrån. Okej, då börjar jag. Nej, tack då. Jag får inte göra för mycket med dem. Okej.